doggisar. Hoppas ni mår bra. Det var länge sedan jag bara satt och snackade med er så här. Och det är ju slutet på säsongen nu. Eller säsongen är ju slut. Så jag hade tänkt att prata lite om det. Om min säsong och hur det har varit. Och det har ju varit, det har varit ganska dåligt ju. Jag är ju väldigt missnöjd med den här säsongen som har varit. Och jag känner väl typ att jag inte har lust att prata om den egentligen. Alltså jag känner mig ganska färdig med den. Alltså jag har typ funderat väldigt mycket fram och tillbaka på vad jag vill göra annorlunda och vad som har blivit fel och allt sånt där. Jag känner att jag bara vill blicka framåt och börja på en ny säsong. Men jag tänker ändå att det är kul för er att jag vill få höra min liksom analys av den här säsongen. Och jag har haft en del utvärderingar och så vidare. Men jag börjar på förra sommaren. Jag kände väl typ egentligen typ hela sommaren att någonting var lite så här off. Det kändes inte riktigt som det brukade. Det var typ där någonstans i typ juni-juli som jag började känna att det... Gud vad min läpp flikar sig, jag har bränt den. Men det var väl någon gång där som jag började känna att men det känns inte som det ska i kroppen. Och jag har inte typ det här drivet som jag brukar ha. Jag känner inte typ att när jag tränar som att kroppen vill ta i. Utan det är mer typ att det svider typ i benen. Och det visade ju sig sen att den känslan skulle ju hålla i sig. Och jag vet att jag typ testade lite olika saker där under sommaren. Alltså jag vet att jag tog några så här extra vilodagar. Testade att dra ner lite på farten i A1 och körde lite mer trösklar och lite sånt där. Och det blev typ ingen riktig skillnad. Och jag minns också att jag hade typ svårt att så här gå tillbaka till mig själv och typ jag försökte typ stanna upp och så här men hur känns det egentligen i kroppen? Men jag hade typ svårt att få något riktigt svar. Och så brukar det inte vara. Alltså jag brukar ha ganska lätt för att så här checka av kroppen och så här vad behöver den nu och vad ska jag göra nu och vad behöver jag ta det lugnt, behöver jag köra hårdare, ska jag göra något annat, om ni fattar. Men det var jättesvårt. Och jag vet inte, det kändes som att jag typ hela sommaren bara malde på liksom. Som att jag till slut bara malde ner mig själv. Och när jag gick in i träningssäsongen där i maj någon gång, så vet jag att jag kände mig ganska så här säker med hur jag ville träna och hur jag ville göra saker. Men någonstans där så var det som att jag tappade bort det lite. Och typ började se mig omkring väldigt mycket och bara vad gör de där? Och typ, det var mycket nya idéer i laget från de nya tränarna. Och jag vet att jag hakade på ganska mycket där och tänkte så jävlar vad kul med det här. Och det här kändes jävligt kul. Och det var så tuffa pass liksom. Jag ska bara kolla. Sorry, jag fick bara för mig att det inte spelades in. Men, och jag hoppade på det. Och jag tror typ att det blev ju typ grädden på moset som bara nötte ner mig totalt. För att jag är typ en person som inte har tränat så mycket tidigare. Jag är ganska känslig för träning och jag vet att alltså skidgymnasietränarna sa till mig redan i början när jag hade bara tränat något år där att jag är väldigt lättränad. Vilket också gör att man blir väldigt påverkad av den träningen man gör. Och jag är ju ingen som tränar liksom 900 timmar utan jag är ju och rör mig någonstans där bland 600 timmar och liksom med nöd och näppe klarar av det. Och jag tror att det i kombination med de här lite för tuffa passen gjorde ju att jag inte alls klarade av den träningen som jag gjorde. Och jag är ju typ lite så här. Alltså jag har typ sista tiden, nu känner jag mig lite över det, men jag har sista tiden känt mig typ lite arg på att det blev som det blev. Jag är arg på mig själv. Jag är arg på folk runt omkring mig. Över att typ ingen bromsade mig. Och ja, det är ju såklart mitt yttersta ansvar att påverka vad jag tränar. Men ni fattar att man blir typ så här lite irriterad på hur det blev.
Och men hela situationen typ. Och jag känner mig väldigt så här orolig hela sommaren. Och sen, men ni vet där innan jul så pratade ju jag om, eller efter jul var det ju, men det var innan jul jag kände det, att det var så här kaos och att jag var jätteorolig. Jag minns också typ när jag gick in i tävlingssäsongen och första tävlingshelgen att jag kände mig väldigt osäker. Och jag kände som att kroppen inte riktigt var normal. Och jag kände att, men jag hade inte det här suget som jag brukar ha. Alltså typ min grej är ju typ att jag älskar att tävla så himla mycket. Och att jag är kanske inte den som alltid tycker att det är så svinkul att träna varje dag. Men jag älskar verkligen hela tävlingsmomentet. Så att komma där till första tävlingen när man annars egentligen brukar vara så här superpirrig och bara åh gud nu ska jag bara köra och jag ska bara dö typ. Alltså så kände jag inte alls. Så jag vet att jag också tänkte så här efteråt där när jag fick typ något ganska bra resultatet, jag var så här det gick ju ändå ganska bra så här, det kändes dåligt men det var ju ändå ett bra resultat. Jag menar att jag var typ lite osäker. Och sen så var det ju några världscuphelger där det inte var så här katastrofresultat, men det kändes riktigt tungt. Det var som att när jag startade så var det som att kroppen bara nej, stanna så här, jag vill inte åka typ, och det sved i mina ben. Och den känslan har ju hållit i sig. Och det är väl först nu typ sista månaden som jag har börjat känna lite mer så här sprätt i benen, och inte att kroppen bara skriker så fort den typ börjar nudda lite mjölksyra, utan att den faktiskt vill ta i. Så det är skönt. Men ja, och sen där efter jul så det som jag är typ mest stolt över den här säsongen är ju att jag lyckades vända en ganska negativt och så här oroligt tankemönster och beteende till att bli mer lugn och mer, att jag blev mer liksom att jag kände efter hur fan jag känner och hur fan jag vill göra. Och att jag tror att under hela sommaren när jag bara malde på och så här hade svårt att hitta tillbaka och att jag inte riktigt gjorde någonting åt det. Jag tror att det bara gjorde att det försvann ännu längre bort. Och sen var det som, jag var så himla långt bort ifrån min egen känsla där i december. Men sen i januari så var det som att jag vände, och sen nu, ända fram tills nu, så känns det som att jag har jobbat mig tillbaka. Och nu känner jag mig typ starkare än någonsin i så här, vad jag behöver och vad jag vill göra och typ vilken slags träning jag vill ha. Och jag känner mig jättestabil och stark i min egen träningsfilosofi. Och jag känner mig så himla glad och typ att jag har mycket energi och mycket idéer och känner mig kreativ och typ har som en bild i huvudet över hur, men typ varje dag, eller typ över hur sommaren ska se ut. Och hur jag vill göra den. Så det känns verkligen jättekul och jag känner mig så jäkla taggad på att få börja träna igen. Alltså även om det var en riktigt seg och tung säsong så känner jag ändå att jag har lärt mig väldigt mycket. Men typ som alla nya saker som jag testade träningsmässigt förra året har jag ju lärt mig någonting av. Och förhoppningsvis så har jag inte den här tunga träningen som gjorde mig helt bränd i princip. Den har jag ju alltid med mig. Så min plan nu framöver är ju att ta det lite lugnt. Träna, alltså jag tränar ju fortfarande. Alltså jag tränar ju, men jag tränar lite mindre än vad jag brukar göra. Och jag känner liksom ingen stress i det, utan jag har tänkt nu att men jag tävlade ju klart säsongen och tänker att nu är det tid för återhämtning och förhoppningsvis att jag blir nollställd till mitt gamla normala. Och jag känner att det är på väg tillbaka, så förhoppningsvis fortsätter det komma tillbaka. Och jag tänker vara snäll mot mig själv och snäll mot min kropp, så att att min kropp verkligen får en chans till att repa sig. Och sen har jag tänkt att dra igång med sommarträningen. Och just nu känner jag att det är ingen brådska. Alltså, blir det i maj eller blir det i juni som jag drar igång på den liksom mesta träningen, så blir det bra. Men det är väl typ det. Och sen har jag tänkt att göra en vlogg om träning. Typ så här, oj nu är det en liten
fluga här. Om typ grunderna i träning, eller i min träning. Och typ också berätta lite hur jag har tänkt nu inför den här säsongen. Jag har ju funderat väldigt mycket hela den här våren på hur jag ska träna och hur jag ska lägga upp mitt liv. Så det kommer jag dela med mig av lite senare. Men ja, det var väl allt. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Och tack för allt stöd i år. Det har verkligen betytt jättemycket för mig. Även om det har gått dåligt. Och jag hoppas att ni fortsätter hänga med här. Hejdå!